still. För jag tror inte jag fick. Yes, se till att du har Norma-bilden. Jag är redo. Ja, jag har SMG den ändå jag skulle alltså. Ja. Det är bara jag som egentligen byter. För SMG är ganska dålig på long range och så. Jag vill testa snipern när jag väl uppgraderar fullt rätt. För se, den kanske är typ samma som din single-åt. Fast kanske bättre. Jag tror, det kanske har säkert mindre ammo och sånt. Men. Och så kan du göra det på long range. Men tänk dig nu, vi är redan 15 på två banor. Innan var typ första banan typ 15. Eller 10. Ja, typ. Så att det här är ju snabba grejer. Men det är typ roligt för du kan ju typ bara rusha. Det är damage är inte problem, du vet. Så. Atlantic, det var denna här. Shotgun är king på denna. Om vi hittar shotgun. Ja. Det gäller bara att man måste hitta ammo efteråt. För man har ingen ammo när man plockar upp. Det är upp shotgun, byt till en main. Ja. Tar du de som är nära så sniper. Skit i ammo. Så om vi hittar en shotgun kan du bara ta den. Jag tar de som är högt upp, okej? Ja, jag tar dem. Okej, Big Bang kommer från höger. Jag sköld, vi kan gå över direkt, eller? Okej, testa. Kom hit. Där med slänk uppe. Åh, här är shotgun, jag tar den. Vi går in hit, eller? Ja, gör det. Nej, nej, inte in hit. Okej, vi måste döda hans stora då. Jag tar den. Det är någon sniper på vänster sidan. Bakom oss. Bakom oss. Ja, hilla mig. Bakom dig, Kim. Så. Han kommer snart upp där. Okej, okay, bridge hands. Jag är redo med den. Ja, kör på. Det kommer mer enemies här. Jag bryter. Ta den. Ja, men jag ska bryta kan du döda andra. Jag rippar denna. Kör du på. Vi kan gå vidare nu förresten, backa bak. Så jag skiter enemies och bara backa. Kom. Ja, men det är väl hit, va? In hit. Ja, jag tar minigunnen här. Blueprint token. Är det att vi fick tre från dem? Nej, det är bara så liksom. Det är att du får inget av att döda dem, tror jag. Jo, det kommer ju upp så här. Total blueprint. Jag har minigun, så jag är lite långsammare än det. Testa hoppa ner hit. Man kan det, jag har gjort det förut. Så jag har minigunnen, låt mig, vänta. Går du först? Ladda här, vänta. Okej. Okay. Bara rusch eller? Jag tror det. Men det står ju bara access catwalk, bara spring. Bara heala mig. Jag behöver heal. Där är det, bara heala mig. Ja. Vi ska hitåt. För det är bara upp en trappa här. Lite ammo så kan man nisch. Ja, här är en snubbe, breach han. Vi kan bara springa förbi då. Spring bara förbi. Nej, vi måste dö. Jo, nej, kom in, kom in. Finns det ammo här? Här finns ammo. Nu har jag shot. Han kommer in. Har jag bara breach? Jag kan använda kilo nu. Han har satt det. Jag extraktar den. Ta min... Nej, det är min minigun. Ta på den. Får alla komma upp här. Research completed. Nu är min... Kan vi gå vidare? Vart ska vi? Så man behöver... Ah! Vad ammo? Ja, jag har det. Nu är det väl massa med flygande, va? Eller... Ja, det här uppe, ja. Så ja, vi måste se till att vi breachar dem. Så gå gärna nära och få ner dem. Kom.
Skydda mig. Jag kommer hila dig. Egentligen kan man bara springa efter sig. Ja, vi kan ju bara springa här. Hila mig, hila mig. Ja, vi kan ju bara... Och du kan ju hoppa med SMG och skjuta luften, det är rätt bra. Jag byter till shotgun här, kanske så. Ja. Vi kan bara springa, de gör ju fan ingen damage. Ammo. Kom. Här finns ammo. Reach the gate position agent. Stay put. Ja, damage link redo. Okay, jag kommer inte ihåg, är det den här ner? Nej. Range. Vi kan väl bara springa här. Följ mig. I slutet ska vi bara breach en stor explodering. Följ mig bara. Ja. Tankar så healer. Bara overlev så. Kevin, de dör. Jag vet shotgun skott. Här, jag releasar den. Releasa den. Och håll dig längre bak igen. Håll dig här i hörnet. Här, Kevin. Kom ut. Kan jag inte vi? För shot, nu. Kevin. Hela det. Och att du hoppar när du byter. Kom, vi bara gå rakt igenom här. Följ mig. Hela mig. Ner här. Nej. Reach. Ammo. Du får väl lite poäng. Vad är det nu? Du kan ju strafa så där i luften. Så länge du inte håller vänster eller ja denna. Shoppa ner den här på. Vart spånar de? Bara ta upp alla grejerna här. Bakom oss. Bara kasta granat, alla granater Kevin. Die. De får inte skada. Killa mig. Ah, jag är ripped. Du får ta mig, jag är down. De går inte andra granater på. Ja, jag märkte det. Ja, men jag healar dem. Okej. Jag healar dem. Bara ta dem. Vi behöver inte extrakta dem. Eller om de är nära. Heal. Hela dig. Jag extraktar denna. Jag har shield och damage link. Shield och damage link. Bara heala mig, heala mig, heala mig, heala mig, heala mig. Hjälp, hjälp, jag är down, jag är down, jag är down. Han, du kan... Okej, bara döda han då. Här kommer, ta nästa. Det går ju jävligt lätt snabbt ner. Jag får... Är det alla? Nej, här är en. Let's sit right. För här kan man nog nästa farma token. Nej, det är färdigt va? Det är bara att ta ett tag. Ja, det är att spytta då. Kolla vad cool va? Jag borde levela. Så. Vad fick vi? Vi fick en 8-12. Nice.